Me encuentro ahorita con el compositor Björn Afzelius de Suecia. Do you see any similarity between the Nicaraguan music musicians to your type of music? I would say that in my music, which is based on British and American rock and roll, I grew up with that. Through my travels to Nicaragua and other places in Latin and Central America, I have collected a lot of influences that I have put into my own music, so you have influenced me more than we influence you, which is very good. Jag tror det beror på att jag ofta skriver texter som handlar om sånt som de flesta människor tänker på. Det råkar bara vara så att jag formulerar de tankarna. Det är åtminstone vad jag förstår av de brev och telefonsamtal jag får. Jag var ganska hård, va? Och det tror jag att, eller det vet jag, för det har vi snackat om, det tyckte jag för jävligt illa om, va? Och han, jag menar, vi snackat någon gång om att han sa, det är konstigt att vi har blivit så nära vänner, för jag tyckte så jävla illa om det i början, va? Och jag kan förstå att det var så, att han tyckte illa om det, för att jag visste precis hur allting skulle vara. Då hade jag skrivit ett 50-tal låtar i smyg som jag lyckligtvis inte presenterade för Mikael. Och det visade sig att det var bra gjort. Alltså censurtröskeln var så hög. Om Hoola Band Hoola Band skulle godkänna en sång med mig, då visste jag att den skulle vara bra. Eftersom vi hade en sån duktig kompositör redan, så måste det minst ligga i nivå med honom. Och det visste jag att det inte är kattskit, så jag vågade inte presentera låtar på ett par år. Men så hade jag gjort den här bläckfisken som jag spelade för Povel, var en pianist en dag. Han sa, den är skitbra. Den ska du spela för Mikael. Så gjorde jag det. Så satt han med uttryckslöst ansikte och lyssnade igenom sången. Och så tittade han på mig och sa, Björn, du har gjort en komplett låt. Den ska vi spela. Det var som att vinna på lotto. Sen har jag varit, men jag har aldrig försovit mig. Nej. Dessa jävla digitalklockor. Över vida oceaner, emot fjärran horisonter, över hav och kontinenter, genom skymningar och dagar, har vi färdats med varandra. Vi har vandrat samma vägar, vi har burit samma bördor, vi har sett mot samma skärm, vi har sjungit samma sång, vi har delat samma drömmar. Du är med mig vart jag går, genom månader och år. Du är med mig alla dagar, du är med mig vart jag får. Du är den jag kunde vara, som broar över djupen, som skuggor under träden, som eldarna i natten, som stigar genom snören, har vi varit för varandra. Vi har delat samma minnen, vi har burit samma längtan, vi har sett med samma ögon, vi har trott på samma löften, vi har stått på samma sida. Du är med mig vart jag går, genom månader och år. Du är med mig alla dagar, du är med mig vart jag får, du är den jag kunde få. Och ingenting kan splittra oss, och ingenting kan söndra oss, och ingenting kan slita oss isär. Och ingenting kan få oss att överge varandra.
våra kamp tysta oss. Vår skuggor kan försluka oss. Vår sorg och kamp tvinga oss på knä. Men ingenting i världen kan lösa våra band. Jag är med dig vart du går, genom månader och år. Jag är med dig alla dagar. Jag är med dig vart du får. Du är den jag kunde vara. Du är med mig där jag är. Du är med mig vart jag får. Du är med mig alla dagar. Du är den jag kunde vara. Jag är med dig vart du går, genom månader och år. Suger ut ditt liv. När jag fått en arm om dig, så blir du aldrig fri. Morgon går klockan 9:30. Ja! Det är så jävla dumt. Man kan ju tänka sig att erfarenhet skulle vara någonting positivt. Både livs och barnet. Please, don't throw up in anger. Det är någon tråkig biografsalong någonstans. Jag vet inte. Där du efter 4-5 låtar vänder dig om. Så, vad är det med publiken? Alltså, det är så tradigt detta. Vad är det? Alla i bandet tyckte det var död bra. Vi spelar som satan och så. Då har du uppfattat det helt annorlunda. Ja, då kan man göra känsla av det här med. Tiden när man föddes, det var platsen där man dog. Det är fett. Minnena. Vi bestemte os til, at vi skulle øve frem til juli, og der kunne alle springe fra, der havde lyst. Altså, hvis der er nogen, der sagde, ej, jeg gider ikke, altså den musik gider jeg ikke spille, eller dig gider jeg ikke spille med, eller her gider jeg ikke spille med, eller sådan. Så jeg kunne tror, det skal med Ulabandulaband af, at de kommer, at de repræsenterer en generation, som har mislykket sig med alt. Det tycker jeg er fjævla fint. Det gør endda lidt grann. Skiljelinjer och motsättningar tydligt. Vem är resten? Jag vet inte. Rätt bra. Lite beläggning du har. Håkan Skytte var till kyrkan igen. Det måste stödjas. Var till kyrkan? Ja. När vi var i Trondheim så gick han i kyrkan, nu ska du höra, i Nidarosdomen. Då stannade det en skolklass, norska barn, och en lärarinna, för att titta på kyrkan. Ett av barnen tittade istället på Håkan Skytte. Till slut gick barnet fram till Håkan Skytte, så sa han, är ni Gud? Då gick Håkan Skytte. Björn är väl så fast studierektor. Ha, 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 ha.